Vi hoppas att publiken också är livaktig. Det är okej att han sina favoriter här när de kommer och rusar med sina fartmonster. Är det roligt? Ja. Ja. Är det kändis han bara? Ja. Det var en som åker. Nu har jag gått förbi den. Nu har du till min mark. Nu lägger alla händerna på hjälmen, de som håller motorcyklarna. Det är en regel. Och nu laddar han bössan. Vad har du med igen? Var beredda, mina vänner. Vänna livet, han vill. Där gick starten! Han är lätt! Och det är tvåan på Jörgen som la i kul sig.
Jaha. Oh,